Hon satt nog så här. Taggar här. Hur mår du? Själv mår jag som handen i handsken. Det vill säga väldigt, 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 väldigt bra. Till att börja med så tänkte jag hälsa till lillfjortisen Rebecka. Jag tänker inte, absolut inte utge några efternamn. Men i alla fall, hej Rebecka! Så där, nu har du fått din hälsning. Hoppas du är nöjd. Men jag tänkte även sjunga en sång här som jag har skrivit själv. Och det är även jag som sjunger. Jag tycker den är väldigt bra. Den handlar om livet och hur det är att vara kär. Nu börjar jag. Nåden med dig, vackra kvinna. Men det var väl ungefär det som jag tänkte säga nu i videobloggen.